Jo, jag höll på att ramla i verkligheten. När du frågade om det var någon som gick i vår skola förut. Är det någon annan som gick i den skolan? Nej, i den där skolan som du tror att gick i den där skolan? Åh nej, vänta, jag vet inte om du kommer klara dig för den här biten. Det är så här is och äckligt. Jag vet inte om du kommer klara dig till den här bit som är här uppe, för det är så här is som man glider. Is som man glider på. Jag håller på med... Nej, Okej, det var inget. Jag ramlade ner hit. Nej. Alltså, nej. Ja, fast jag kommer upp snabbt igen. Alltså, jag känner mig mobbad. Alltså, ditt skrik. Din mick gör så att du så här, du skriker högre än vad heter det, sound barriern. Så här, det är så här, det laggar ur när du skriker. Men alltså, det låter som att du har stått på ett papper i din mick där du skriker. Det låter som att du har stått på ett papper i din mick när du skriker. Nästan! Jag är uppe vid det trädet. Jag ser dig. Såg dig. Jag är så bra. Nej! Det får jag. Vi kör Monkey Up. Nej. Ska vi köra Squid Games eller? Nej, fast nej, det finns en jättesvår bit som jag failar på hela tiden. Ska vi prova en annan hinderbana? Jag dampar på den här varje gång.